Välkomna till För Sverige i tiden. Med oss ikväll har vi John Mellqvist, mannen bakom det federala restriktionsarbetet. John, välkommen hit. Tackar. Den 4 april så blev programmet rikstäckande. Vill du förklara vad det innebär? Så gärna så. Det innebär att vi har övervakningskameror överallt i hela Sverige. Något som gör att vi kan förhindra eller åtminstone fälla samtliga grövre brottslingar. Mord, våldtäkt, misshandel. Statistiken över dessa brott har minskat drastiskt på bara några månader. Så svenska folket har aldrig varit säkrare? Inget folk har någonsin varit säkrare. Karin. John. Georg. Kul att se dig. Vi måste sticka nu. Ha det bra, John. Vi får ta en fika någon gång. Förlåt mig. Det är inte så mycket att själva systemet förhindrar brott. Det är mer att vi kan identifiera samtliga brottslingar. Detta fungerar givetvis i avskräckande syfte också. Färre personer är villiga att begå brott och de vet att de blir efterlysta i samma sekund som det sker. Jag hälsar dig vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Så du påstår att det är omöjligt då? Och komma undan med brott nu. Att systemet är perfekt. Ja.